Hej, idag är lördagen 30 december 2023. Jag ska titta på YouTube här lite grann. Jo, jag gjorde film igår och sa att jag brukar skoja med katten ibland så här. Och då sa tänker katten, att det slipper man inte. Men jag tänker mest att han säger så. I fantasin då. Nu ligger katten här i fönstret. Och jag ligger här i soffan. Och ska kolla på YouTube. Hej då.